hoppas jättemycket. Koreansk tid. Filmar du nu? Ja. Jag tror bara kasta åt sidan. Du ska gå ut och kolla in den. What? Ligger här så länge. Nej men. Så. Vad gulligt. Jag vill se vad december är för. Ja. En sån där vill jag ha. Nej men då, den här är ju tvärtom ju. Vilka fina bilder. Ha inte med ljudet du säger. Inga som förstår så. Eller jo, du är svenska. Spanska? Svenska. Åh, oh, bubbelplasten! Ja. Vilken fin låda. Ja. Alltså den här stora. Den certificat, det borde du spara. Ja, det betyder det. Att det är en riktig, en äkta färgländ. Mm-hmm. Och det är också om man säljer och sånt så ska man helst ha alla originalkartonger och allting. Ja, precis. Men den sitter redan ihop va? Ja. För jag gjorde inte alla kart. Eller sitter de inte ihop då? Jo, alltså jag har alltid gjort alla kart. Ah! Nej. Jaha, jag fick bara... Blå, blå ögon. Åh, oh, det var ju precis det jag ville ha. Åh, ja. Oh, fint! Vad söt hon är. Det är Darth Vader. Ja. Jag tror jag på. Nej. Åh. Oh. Oj. Resin smell. Ta-da! Åh, oh, du får den nya modellen. Med magneter på huvudet. Mina har inte det. Vad menas med det då? Jag måste såhär vrida hålla på med dem. Men din är ju magnet, sen sätts ju det. Men benet... Vad har du hänt på benet? Alltså? Den är så. Hon är kanske som min... Nej, den var bara att den var... Den var vriden så konstigt. Mm. Okej, på huvudet. Fel håll. Och jag filmade, hon var inte ens med i bild ju. Får jag se, jo då var hon. Vänta, jag zoomar in på hennes ansikte. Eller vänta, ta hit henne. Ska vi se, lite närmare. Hon ser lite ut som en alien utan hår och ansikte, färg i ansiktet. Så fin. Den har liksom lite så här karaktär på en gång. Mm, för att ansiktet är speciellt. Ja. Oh,